I'm holding on. Och så Karjar Kivu i mål! Karjar Kivu i mål! Är det en målvaktstavla eller ändrar den riktning? Det är den första frågan jag ställer mig. Karjar Kivu. Backen så offensivt lagd ofta med i Häckens anfallsattacker, kommer från distans. I södra nickar undan. Det ser väl ut som att bollen går raka vägen in. Och Damir Mehic som har varit så duktig hittills får väl ta på sig den. Det är möjligt att det är så att han ser inte bollen. För det är väldigt trafikerat framför honom. Yeah.